Jag har dansat och gympat ända sedan barndomen. Höll på mycket. Ja, det var ju en gång 1930 på Stockholmsutställningen. Så var det en... Vad var det? Isak Grünewald hade gjort dräkter och dekor. Och så var det en dansk som var en dansare med oss. Det var jättekul. Så höll vi på varenda kväll i några veckor. Och så fick vi inte börja repetera förrän efter klockan 12 när utställningen stängde. Så klockan 1 var det repetition och allt möjligt. Sen fanns det inga spårvagnar som gick när man skulle hem. Så man fick traska. Jag var 19. Nej då, men jag brukade ha sällskap med en kille som hette Ivan Grünewald. Han var son till den målaren Grünewald. Han följde mig faktiskt hela tiden. Genom att pappa var musiker så började vi ganska tidigt, jag och mina syskon, med att klinka lite. Inget märkvärdigt alls. Pappa var alltså musiker och körledare. Så att i den kör som han ledde så var jag också med och sjöng. Och så minns jag faktiskt att jag sjöng flera några veckor i borgarskolans stora sal, tror jag det var. Och då hade man ytterkläderna hängande där. En dag så hade det varit tjuvar inne och visste att våra fickor, man ska inte vara så försiktig som man har något i fickorna i alla fall. Hade det hänt att de knöck kronböcker var de hittade. Så pappa var tvungen att sätta ut en notis i tidningen att medan kören sjöng den tyska visen Mein Schatz ist auf die Wanderschaft hin, min skatt har gått ut på vandringsstråt, så kom det in tjuvar och visste deras fickor. Ja, då. Det var oförsiktigt att ha någonting i fickorna i ytterkläden, men det hade de. Så vi är tvungna att upprepa konserten, skriva, så att vi kan få göra dem skadeslösa, och det lyckades.